Det hör inte till vanligheterna att en ekonomiprofessor tar plats bland kändisarna i TV:s talkshow. Med murstenen kapitalen i det 21. århundret är vår nästa gäst hyllet såväl som omdiskuterat världen över. Översatt till 37 språk och utrop till vår tids Karl Marx. Ekonomins superstjärne Thomas Piketty är på väg. Men det kanske är just då, när det blir sån här uppståndelse kring en nationalekonom, som man bör vara särskilt uppmärksam. Få människor har som nationalekonomer möjligheten att ändra den politiska spelplanen. Och det har hänt några gånger i historien att någon ekonom kommit med stora idéer som fått ett oerhört genomslag i politiken och inverkat på människors liv i stort och smått. How is it for you to be compared with Karl Marx? När en ny stjärnekonom tar plats i TV, är det då ett tecken på att vi befinner oss i ett sånt där ögonblick i historien då utvecklingen plötsligt tar en annan riktning? Det här är jag. Vid skolstarten 1982. Jag har ett minne från de här åren av en oro i bostadsområdet. Kommunen hade beslutat köpa upp en villa i vårt kvarter för att använda som dagis. Och grannarna protesterade. Tro inte att kommunen någonsin släpper det huset, sa min mamma. I ett villakvarter i södra Uppsala fanns vid den här tiden en uppriktig oro för att kommunen och staten skulle bre ut sig allt mer. Och ser man det med dåtidens ögon så var det nog en rimlig misstanke. För den offentliga sektorn hade vuxit kraftigt och mina föräldrar hade fått uppleva ett skattetryck som ökat från 20% till närmare 50%. Och man hade kunnat höra etablerade debattörer som på allvar tyckte att Sverige borde bli mer som Sovjetunionen. Målet måste vara att man bygger upp en socialistisk ekonomi och på det sättet också gör upp med den gamla blandekonomin. Man måste bygga ut planhushållning och man måste också se till att samhället får kontroll över kapitalet. Men planhushållningens förespråkare var ändå på väg bort. Och det var även den snabba expansionen av offentlig sektor. För det pågick vid den här tiden ett betydande skifte. Fast många nog inte såg det då. Långt ifrån vanliga väljare ersattes den övergripande ekonomiska teorin med en ny teori. Och det skulle förändra den politiska debatten. Mot bakgrunden av slagkraftig, ofta starkt förenklad metodik har han presenterat ett annorlunda synsätt, en alternativ teori. Flera ekonomer hade börjat vända sig emot höga skatter och en stor offentlig sektor. Och mest tongivande var amerikanen Milton Friedman. I believe we can get back on the right track only as the public at large comes to recognize that the direction we have been going is a false direction, a direction that will lead us not where we want to be, but where we do not want to be. And that we can get back only on the right track only by stopping and then reversing that trend. Och i TV-rutan där det nyss suttit unga män och argumenterat för förstatliganden syntes allt mer andra unga män med en annan syn på samhället. Ja, vi ska komma ihåg att demokrati är ju ett medel för att uppnå högre mål. Och ett av de målen är den personliga friheten. Vad menar du med personlig frihet? Ja, för det första ser jag det som rätten att få köpa i olika affärer, välja olika varor, ha frihet på marknaden. Tiderna ändrades. Skatter sänktes och vi fick välja elbolag och premiepension. Idag är dagisvillan åter en privatbostad. Och numera är mamma mer bekymrad över vissa privatiseringar och oseriösa aktiebolag i äldreomsorgen än orolig för den kommunala sektorns expansion. Det är på något vis som att den ekonomiska politiken gör tvära kast mellan en epok och en annan. Och de plötsliga förändringarna verkar sammanfalla med förändringar i nationalekonomernas teorier. Så frågan är vad det betyder
att det på senare år förs en ekonomisk debatt som är livligare än på mycket länge. What is it about this pretty dense economic theory that has caught fire? It's a revelation. He calls himself the social scientist. You may think of him as an economist. What's undeniable is he's a celebrity. Thomas Piketty is professor at the Paris School of Economics and arguably today the world's foremost scholar. Kan vi förvänta oss att dagens förändringar inom nationalekonomin också ändrar vad politikerna fattar för beslut? Något som skulle kunna vara ett tecken på det, ett möjligt exempel, är det som pågår här. Runt om i Stockholm provborras det just nu för ny tunnelbana. Utbyggnaden som länge stått still ska nu återupptas och det ska bli 9 nya stationer. Och det är en märklig vändning. För nyligen hörde man politiker säga att ny tunnelbana, liksom snabbtåg, var samhällsekonomiskt olönsamt. Vi ska vara väldigt glada för det tunnelbanenät vi har. I framtiden så tror jag nog vi får tänka annorlunda därför att tunnelbanebyggen blir fruktansvärt dyra. Vi vet att kostnadsöverdragen i infrastrukturinvesteringar ligger mellan 10% och 90%. Tunnelbanebyggarnas tid verkade vara förbi. Så tunnelbanan ser ut att vara färdigbyggd? Jag tror det. Jag tror det av rent realistiska skäl. Men plötsligt lät det väldigt annorlunda. Jag tycker nu att det är dags att göra någonting som vi moderater gillar. Vi ska bygga mer tunnelbana. När vi nu har fantastiska förutsättningar för att ha tunnelbana så är det bra att fortsätta bygga ut den. 26 miljarder kommer det kosta skattebetalarna. Och den här politiska kursändringen beror delvis på ett nytt sätt att se på ekonomin, förklarar trafiklandstingsrådet i Stockholm, moderaten Kristoffer Tamsons. Debatten om infrastruktur upplever jag har gått från en fråga som handlar om kostnader och en belastning för samhället. Någonting som det krävde liksom stora ekonomiska uppoffringar. Eller såg som någonting som krävde stora ekonomiska uppoffringar till någonting som nu kan bli både en katalysator för samhällsutveckling och en hävstång när det gäller jobb, tillväxt och utveckling. När jag tittar närmare på det här verkar förändringen inte ha börjat i Tamsons eget parti utan på andra sidan blockgränsen. Den nya debatten om infrastruktur tog fart 2011 när en partiledare och statsministerkandidat lovade stora satsningar, bland annat på mer tunnelbana. Det handlar om nya linjer till Nya Karolinska och Nacka. Vi kommer också förlänga blåa linjer mot Barkarby, röda linjer mot Täby och gröna mot Älvsjö. Utbyggnaden Det här var under en korta period då Socialdemokraterna styrdes av Håkan Juholt och partiets finansministerkandidat var Tommy Weidelich. Signalen från oss här i Tornparken är att nu vevar vi igång betongblandarna igen. Det var ju så när jag och Håkan Juholt lanserade tunnelbana och snabbtåg så möttes det av kalla handen ifrån den dåvarande regeringen. Och det var nästan så att Fredrik Reinfeldt raljerade över Håkans sommartal med tunnelbanesatsningar. Men han har ju uppenbarligen fått ändra uppfattning. Och det känns ju som en framgång så här i efterhand. Så varifrån kom de idéer som verkar ha fått hela debatten att förändras? Under politikerveckan i Almedalen det året märktes det att ekonomer med nya förslag hade fått tillgång till politikernas öron. I den här videon sitter Tommy Weidelich i solglasögon till höger i bild bredvid sin nya rådgivare. Jag vet inte vad du heter. Tore Englén. En videobloggare har hittat en politisk tjänsteman med en stark övertygelse. Det finns egentligen inget större svenskt internationellt. Tore Englén pratar om att näringslivet är beroende av staten. Och att inte det enda av de stora företagen kunnat blomstra utan hjälp av den offentliga sektorn. Det skulle möjligtvis vara IKEA, men om man tänker till lite grann så kan man konstatera att IKEA hade ju sin, växte ju fram under perioden när det byggdes väldigt mycket bostäder i Sverige. Tore Englén är en ekonom som i flera år och i olika sammanhang uppmanar till mer offentliga investeringar. Mer vägar och mer järnvägar. Det går fasligt långsamt att få fram nya trafiklösningar i våra storstäder. I sin nya roll som politisk sekreterare och Socialdemokraternas finansministerkandidat skulle han få en verklig chans att påverka politiken.
Jag upplever att det från tid till annan på Finansdepartementet, och då oavsett vilken politisk färg som finansministern har haft, har funnits en viss skepsis mot infrastrukturinvesteringar. Att man inte riktigt har varit helt övertygad om infrastrukturens tillväxteffekter. För Tor Englén handlar infrastruktur om något större. Han menar att investeringar kan sätta fart på hela ekonomin. Och är övertygad om att även dyra satsningar som snabbtåg och tunnelbana kan bli lönsamma. För att människor kommer jobba mer och producera mer. Transportsystemet vidgar den lokala arbetsmarknaden. Vilket långsiktigt leder till en högre produktivitet och till lägre arbetslöshetstider. När matchningen på den lokala arbetsmarknaden fungerar. Genom att folk kan röra sig på ett smidigare sätt i en region. Den här optimistiska synen på lönsamheten i offentliga investeringar påminner om den inställning som fanns hos ekonomerna under en tidigare epok, under 50- och 60-talet. Den tid då skatterna ökade och offentlig sektor växte. Det var då staten pumpade in pengar i Stockholms lokaltrafik och tre nya tunnelbanestationer invigdes varje år. Hur kan det komma sig att det då, när Sverige var ett så mycket fattigare land, fanns politiker som orkade gå före och bygga ut tunnelbanenätet? Men idag, när Sverige är ett så ofantligt mycket rikare land, ifrågasätts det om det överhuvudtaget är möjligt att bygga en enda sträckning. Är det någon människa som tror att vi långsiktigt kan åstadkomma tillväxt i detta land om vi inte satsar på att bygga ut infrastruktur, Norrbotniabana, Öresundsförbindelse, tunnelbana? Mer tunnelbana, mer bostäder, mer framtidstro i Stockholmsregionen, det är det vi behöver. Vilken roll spelade det att Socialdemokraterna gick ut och lovade tunnelbana för er? Jag tycker att det är positivt när partier vill gå ut och satsa på Stockholms infrastruktur, och det var bra att Socialdemokraterna gjorde det. Spelade det någon större roll för vårt ställningstagande? Ja, alltså möjligtvis så satte det lite blåslampa på oss i att ta debatten internt och ställa oss frågan, ligger det någonting i det som Socialdemokraterna här tycker och säger? När Moderaterna svängde i tunnelbanefrågan så var det genom att ändra sättet att beräkna den samhällsekonomiska lönsamheten. Ekonomerna på Finansdepartementet började göra som Socialdemokraternas ekonomer och räkna in olika tänkbara tillväxteffekter. Och när man la in variabler som ökad inflyttning, nya bostadsområden och shoppinggallerior i kalkylen så framstod plötsligt det som nyss verkat olönsamt som ett projekt med mycket goda marginaler. Hur säker känner du dig som förtroendevald på att det senaste sättet som ekonomerna tycker man ska räkna på att det är det mest korrekta? Jag måste ju lyssna in vad experter säger över tid och vad opinionsbildare säger över tid, och så måste jag lyssna in vad medborgare säger. Och någonstans i skärningspunkten däremellan, där ska jag som politiker sätta ner foten. Hur lät det? Det är inte enkelt, men det är en utmaning som politiken måste ta på sig. Med det nya sättet att räkna, med den vidare synen på infrastrukturens samhällsnytta, ansågs det plötsligt lönsamt att satsa inte bara på tunnelbana i Stockholm, utan också på en massa andra kostsamma projekt. Sverigebygget. Det är ju så att någonting som spelar en enormt stor roll för att få dynamik i ekonomin, för att understryka tillväxtens betydelse, det är att vi har väl fungerande infrastruktur. Vi ska investera för framtiden. Vi ska investera i infrastruktur så att varor kan ta sig genom Sverige och så att du kan ta dig till och från jobbet. Och vi går nu till val på att genomföra den största järnvägsinvesteringen som Sverige har gjort sedan stambanorna byggdes ut på 1860-talet. I valrörelsen 2014 var omsvängningen total. Offentliga investeringar i infrastruktur var plötsligt den stora grejen.
och de båda blocken tävlade i att lova mest. Socialdemokraterna vill satsa ytterligare 27 miljarder på järnvägsinvesteringar. Sträckorna är de samma som alliansen skissat på. Men Socialdemokraterna vill att utbyggnaden ska ske i snabbare takt. Sverige ska bygga ett helt nytt nät av stambanor för järnväg med höghastighetståg. Helsingborg, Stockholm på ett par timmar. Helsingborg, Göteborg på ett par timmar. Det är en intressant svängning, tycker jag. Även om jag hade önskat mycket högre ambitioner. Men ändå, att man totalt byter fot. Samma svängning, om man väl ändå säga, finns hos er, eller? Alltså, om du jämför med... Ja, men det växer ju fram, tycker jag, långsamt under en längre period. Svängningen är inte lika snabb som hos de borgerliga. Vad jag försöker ta reda på är om det pågår ett skifte i den ekonomiska politiken. Och vad som då är intressant och lite märkligt är att det inte bara är svenska politiker som på senare år svängt i synen på offentliga investeringar. Samma attitydförändring verkar finnas hos politiker i andra länder. Our infrastructure used to be the best. But our lead has slipped. Ces 30 dernières années ont été en effet marquées par une baisse tendancielle du stock de capital public et il n'y a donc rien d'étonnant à ce que le vieillissement des infrastructures soit désormais très préoccupant, avec notamment des réseaux routiers, des réseaux d'électricité en attente urgente de maintenance de part et d'autre de l'Atlantique. Det är som att politiker och experter i land efter land just under de senaste åren kommit fram till att man under decennier lagt allt för lite pengar på vägar och räls. Let's pass a bipartisan infrastructure plan that could create more than 30 times as many jobs per year and make this country stronger for decades to come. Såväl den amerikanske presidenten som EU-kommissionens ordförande vill sätta stora planer i verket. An ambitious yet realistic investment plan for Europe. 21st century businesses need 21st century infrastructure. Investment is about the future. Modern ports and stronger bridges, faster trains and the fastest internet. Hur kan en ny syn på offentliga investeringar slå igenom i olika länder i samma tid, bland politiker i olika partier? Och hänger här på något sätt ihop med att just vår tid också är en tid då en tjock bok i nationalekonomi kunnat bli en bestseller. It's still possible for a single book to shake the foundations. The book is called Capital in the 21st Century by the French economist Thomas Piketty. The book of the season to many, to others, the book of the decade. I think the success of my book shows that there is a strong demand for a democratization of economic knowledge, and I think many people in different parts of the world are a little bit tired to hear that there is only one way to deal with the economy, and I think the general conclusion is that there's always more than one way. Det som Thomas Pikettys bok har gemensamt med den nya debatten om offentliga investeringar är inställningen att det krävs mer av politisk inblandning i ekonomin. I believe in capitalism and market forces. I think they are very good at producing innovation, at producing growth. But I think we need strong democratic institutions in order to put these forces in the right direction and under control. Because these market forces can lead sometimes to extreme inequality, which is not really useful for growth in any way, and is even sometimes negative for growth and harmonious, sustainable and social development. Den kluvna syn på marknadskrafterna som Thomas Piketty ger uttryck för är kanske en nyckel till att förstå vad som händer i politiken just nu. På universitetet i Uppsala finns professor Lars Magnusson. Han har forskat om de ekonomiska idéernas historia. Och han ser ett mönster som går igen.
Stora kriser i världsekonomin brukar leda till nya inriktningar i det ekonomiska tänkandet och i politiken. Och med den djupa lågkonjunktur som inleddes med finanskrisen 2008 omprövas nu återigen gamla sanningar. Det finns inga självklara svar hur man ska komma ur det här på något sätt. Att många, inte alla, men många tror nog att man måste sparka igång ekonomierna på olika sätt. Och där skulle då det offentliga eller staten och så ha en viktig roll. Genom infrastrukturinvesteringar till exempel, som ju diskuteras livligt just nu, eller på andra sätt. Europe needs a kickstart, and today the commission is applying the jump cables. But tonight we turn the page. Europe is turning a page. Dagens idéer om att sparka igång ekonomin med offentliga utgifter har flera likheter med debatten på 1930-talet. Då liksom nu hade en bankkris i USA utlöst en väldig nedgång i ekonomin med massarbetslöshet världen över. Och det ledde till ett ifrågasättande av hela den ekonomiska teorin. Både i Sverige och internationellt så fick vi ju den här berömda stora krisen. Långa depressionen eller depressionen. Innan dess så hade nationalekonomerna haft en stark tilltro till marknadens förmåga och se till att man på lång sikt ändå balanserade liksom tillgång och efterfrågan och arbetslöshet och tillväxt och allt sånt där på ett rimligt sätt. Men den här synen fick ju vika då under 30-talet för en mycket mer skeptisk syn på marknadens förmåga. Där marknaden misslyckats skulle staten kliva in, tänkte man nu. Den politiska lösningen på 30-talskrisen blev ökade offentliga utgifter för att få hjulen att snurra igen. Medborgarna måste beredas arbete genom samhällets försorg, då det enskilda näringslivet anser sig inte ha behovet av dem. I programmet ingår vidare stora elektrifieringsarbeten vid stadsbanorna. Sådana arbeten brukar visserligen utföras även under normala förhållanden, men behovet av ökade arbetstillfällen har gjort att elektrifieringen bedrivs i betydligt större omfattning än vad eljest skulle ha skett. Det här synsättet brukar kallas keynesianism efter den brittiska ekonomen John Maynard Keynes. Och en snarlik politik med en aktiv statlig inblandning i ekonomin kom att bedrivas i många länder och av olika politiska partier. Det var ju den gängse teorin då, att staten kunde med hjälp av finanspolitik, skatt och utgifter, reglera ekonomin så man slapp så mycket lågkonjunktur och högkonjunktur. De nya teorierna med den skeptiska synen på marknaden kom att prägla politiken långt efter att 30-talskrisen var över. Och keynesianismen blev till ett helt paket med politiska ståndpunkter som påverkade alla partier under decennierna efter andra världskriget. Och den här likriktningen i politiken har intresserat statsvetaren Kristina Boreus. Det fanns ju en allmän uppslutning kring idéerna om ett starkt samhälle, en stark stat, även för de borgerliga partierna då under den perioden. Och det fanns också en uppslutning kring jämlikhet, att man faktiskt skulle utjämna skillnader mellan människor med olika inkomster. Och därför behövde man ha ganska höga skatter. Och att de skatterna också behövde vara progressiva. Alltså att man betalar en högre procentandel på en högre lön. Jag tror att vi förr eller senare går mot att vi måste sätta tak för de som har bäst inkomster, små inkomster. Det fanns en inställning hos politikerna. Det är inte bara inkomster, utan också ägandet av det privata näringslivet skulle vara mer jämnt fördelat. Även om partierna var oense om hur det skulle göras, så var de eniga om att makten över kapitalet måste spridas. Det viktigaste det är att sprida ekonomisk makt. Bestämmanderätten över produktionen och dess fördelning ska läggas i hela folkets händer. En sådan spridning av ägandet, den ger också demokratin
folkstyrelsen, en fast grund att stå på. Det fanns ju en stark diskussion om demokrati och att demokrati skulle vara något mer än att man fick rösta vart tredje år eller vart fjärde år och så, utan att också skulle demokrati skulle betyda större inflytande över ekonomin för vanliga människor och större inflytande för anställda över sina arbetsplatser. Så att det här var de här idéerna om en utökad demokrati, de tuggades liksom av olika partier. De som är ägare utav kapital får räkna med att när detta program genomförs så kommer deras makt och inflytande i samhället som helhet att väsentligt minska. Brusevits, Grängesbergsbolaget, herr Hägglöf, Hägglöfs kommanditbolag, herr Axelsson Jonsson, Rederi AB Nordstjärnan. Om detta kommer att leda till strid eller upplevs som en fullt naturlig utveckling, det kan jag inte uttala mig om. Vi ser det som en fullt naturlig utveckling i samhället. Det här var den syn på ekonomi och näringsliv som gällde i mitten av 70-talet då jag föddes. Men just vid den här tiden skedde något som skulle ändra förutsättningarna helt. En ny internationell lågkonjunktur var under uppsegling. Och andra halvan av 70-talet blev en period av företagskonkurser, stigande arbetslöshet och usla statsfinanser. Den politik som framförallt socialdemokratiska regeringar hade fört då ju, den var svår att få fungera. Inflationen, prisökningstakten, hade stigit världen över i flera år. Och den avtog inte när lågkonjunkturen slog till. De teorier som den ekonomiska politiken byggt på sedan 30-talet verkade inte längre stämma. Vi hade inflation och låg tillväxt samtidigt. Och det där stämde liksom inte med kartan av keynesianismen. För där hade man, kunde man välja mellan inflation eller arbetslöshet. Så att säga. Om man var drog man åt för hårt så fick man arbetslöshet. Släppte man på för mycket så fick man inflation. Men det där tycks inte stämma längre. Och jag tror att man var ganska rådlös. Man hade problem men inga lösningar. Och då fanns det utrymme för andra idéer att ta plats. Själva tron på politikernas förmåga att styra ekonomin hade fått sig en törn. Och istället fick tilltron till den fria marknaden en renässans. Ekonomer som Milton Friedman framförde idén att för mycket statlig styrning var förklaringen till inflationen och de dåliga tiderna. Indeed, I am persuaded. The government is failing to perform the functions which it alone can perform because we are trying to have it perform functions which it cannot perform. Regeringars enorma förmåga att skapa nya problem, nya komplikationer i sina försök att lösa krisproblem är outsinlig och går långt utöver ekonomernas möjligheter att skapa reda i systemet. Det var en väldigt stark omsvängning då under 70-talet från keynesianism till nyliberalism eller vad man brukar kalla för normpolitik. Kanske bättre för nyliberalism är så extremt politiskt färgat. Va? Men alltså, det var ett väldigt snabbt skifte och huvuddelen följde med. Så att säga. Staten skulle lägga sig mindre, inte reglera så mycket som man gjort tidigare. Man skulle vara försiktig att använda de här instrumenten. De nya ekonomerna hävdar att man inte har det val mellan inflation och arbetslöshet som ekonomerna trodde förut. Utan valet står mellan att ha arbetslöshet nu och stoppa inflationen eller att vänta med att stoppa inflationen och då få en ännu högre arbetslöshet längre fram när inflationen har accelererat. Staten skulle sluta försöka stimulera ekonomin i en lågkonjunktur.
Om man istället höll tillbaka den offentliga sektorn och sänkte skatter, så skulle det privata näringslivet få råd att investera mer och anställa fler. Nu hette det att mindre statlig inblandning, inte mer, skulle få fart på ekonomin. Vi måste nog satsa mer på den traditionella ekonomiska politiken med kapitalism och fria skapande krafter i det privata näringslivet. Det är ett gammalt beprövat recept som alltid har visat sig vara funktionsdugligt. För att vi ska kunna få fler jobb, så måste vi ha mindre skatt. Vi ska sänka marginalskatten och inkomstskatterna kraftigt. Hur ska man ha råd med det? Ja, hur ska man ha råd ha kvar så höga marginalskatter, inkomstskatter, så att man får en dålig ekonomisk utveckling i samhället? Man talade om dynamiska effekter av skattesänkningar och sånt där. Så att man, om man sänkte skatter så skulle man ändå egentligen inte behöva få mindre inkomster till staten, därför folk skulle jobba så mycket mer. Socialdemokraterna räknar nu för första gången in så kallade dynamiska effekter i notan för den stora skattereformen. 5 miljarder av kostnaden för skattesänkningen behöver inte finansieras, därför att tacksamma svenskar kommer att arbeta ännu flitigare och därmed öka statskassans skatteinkomster. Alla tog ett steg höger ut jämfört med sina tidigare positioner. Och för Socialdemokraterna och även i viss mån då för VPK som sen blev Vänsterpartiet, så handlade det om att tona ner eller släppa eller ge upp idéer om en annat icke-kapitalistiskt samhälle. Precis som på 30-talet så kom nya ekonomiska teorier att åtföljas av nya politiska ståndpunkter på en hel rad områden. Synen på inkomstskillnader förändrades. Det var inte längre självklart att staten skulle omfördela inkomster från rika till fattiga. The redistribution of income, the taking from some to give to others, in order to achieve some kind of an abstract concept of equality, is comparable to cutting down the high trees in a forest to the same level as a low tree, so that no tree shall stand above any other. And it seems to me wholly unjustified. I do not believe it can be regarded as just or proper or right to use policemen to take resources from some in order to give to others, just because some of us may think that our values demand greater equality. Fanns en sån tanke i den här nyliberala synsättet att det är inget problem med inkomstfördelning, även om den blir enormt skev så är det inget problem egentligen, för att de här som då är så rika kommer att investera på ett bra sätt som gör att arbetslösheten blir låg och tillväxten blir hög, och då kommer alla få del av det här. Skatterna på de högsta inkomsterna sänktes och finansmarknaden avreglerades. 2-3. Och med den nya kritiken mot statlig inblandning i ekonomin kom också ett allmänt ifrågasättande av den offentliga sektorn, i första hand från borgerliga debattörer. Danne Nordling och hans meningsfränder menar att det mesta av det som idag sköts av stat, kommuner och landsting skulle fungera mycket bättre om det istället sköttes av privata företag. Ja, man skulle kunna tänka sig att ett försäkringsbolag ägde ett sånt här sjukhus som sen konkurrerade med andra försäkringsbolag som också ägde sjukhus, och då skulle folk kunna välja vilken försäkring de ville ta. Kan du tänka dig att privatisera andra delar av offentliga sektorn på samma sätt? Ja, någonting liknande kunde gälla för skolområdet och barntillsynen. I would like to have a crusade today. And I would like to lead that crusade with your help. And it would be one to take government off the backs of the great people of this country. Välfärdsstaten är omöjlig som konstruktion. Har välfärdsstaten passiviserat svenska folket? Ja, jag ser tydliga tendenser till det. Vi ska gå ifrån att vara matade fågelungar till att bli ivriga bävrar. Vi ska inte sitta och vänta på att staten hjälper oss med allting. Men förutsättningarna för den politiska debatten skulle ändras igen. Och allt började hösten 2008.
God eftermiddag. Börserna runt om i Europa faller kraftigt idag efter att den amerikanska investmentbanken Lehman Brothers ställer in sina betalningar. När priset på fastigheter föll i USA kunde de nyss så framgångsrika affärsbankerna plötsligt inte betala sina skulder. This is a once in a half century, probably once in a century type of event. Bankerna körde fram oss till kanten på vulkan. En finansiell kris som påverkar i stort sett hela världen. Our entire economy is in danger. Bankkollapsen blev starten på den världsomspännande stora recessionen. På 7 år efter krisens utbrott dras vi fortfarande med hög arbetslöshet och låg tillväxt. Återigen verkar den förda politiken inte funka. Och plötsligt låter en tidigare minister i en konservativ regering mer som en marxist när hon talar om kapitalismen. Capital has been characterized by repeated crisis. Och en finansman håller med. This whole system was built on false premises. Excess in risk taking, excess in leverage, excess in opacity, complexity, compensation. You're talking about market fundamentalism. That's right. It's the system itself based on this false belief that markets are self-correcting, that led to the collapse. And all of that led to massive destruction, destruction of value. It has also been associated with high unemployment, rising social tensions and growing political disillusion. Kritiken mot marknadskrafterna har återväxt till liv. Och med den krav på regleringar. We believe that sensible regulations could prevent another crisis. Regulation? You want to say greater regulations in the market? Supervision? Independent and properly financed? But that will not suffice either. Och i det allmänna ifrågasättandet av marknadskrafterna riktas nu intresset mot den forskning som bedrivits i den här inte alltför ansenliga universitetsbyggnaden i Paris. Journalister, forskare och politiker har stått i kö för att höra Thomas Piketty säga sånt som vänsteraktivister brukar säga. The top has been taken a bigger share of growth than the bottom groups, and our policies have tended to reinforce this. So this is a very serious challenge to our social contract and to our basic European social model. Hemligheten bakom det stora intresset för Thomas Piketty är väldiga mängder historiska data över inkomster och förmögenheter. Med hjälp av statistiken argumenterar Piketty för att vi är på väg tillbaka mot de väldiga inkomstskillnader som rådde i början av 1900-talet. Med allt större rikedomar koncentrerade till de allra rikaste i samhället. We are not back yet to the situation of one century ago. We still have a much stronger middle class, but you know, we have to worry about the where this is going to go. The politicians have taken a fiscal decision and tax decision over the past 20 years, which by and large have been more favorable to higher income groups, to capital. You know, this is a country, Sweden, where the inheritance tax was abolished. Thomas Pikettys budskap är att politik spelar roll. Han menar att politiska beslut bidragit till att öka ojämlikheten. Och att det krävs nya politiska beslut för att vända den utvecklingen. Han tycker vi har mycket att lära av den keynesianska epoken. Tiden efter 30-talskrisen fram till 70-talet. Den tid då inkomstskillnaderna faktiskt minskade. It is only after World War I, the Great Depression, World War II and the new social democratic policies that were adopted after these shocks which you observe a reduction in the concentration of wealth. Thomas Piketty är ekonomiprofessor som säger att vanligt folk får allt mindre del av den ekonomiska tillväxten. Och att varken nya företagare eller hårt arbetande löntagare längre kan hålla jämna steg med de som har ärvt sina rikedomar. He's telling us that we are on the road not just to a highly unequal society, but to a society of an oligarchy, a society of inherited wealth, patrimonial capitalism. Wealth does not trickle down, it trickles up.
It trickles from everyone else to those who are rich. And he demonstrates with his data that it keeps happening, as I said, over time and over country. I think there are ways to put an end to this and to offer better solution to the more disadvantaged group in societies. But at this stage, clearly the mainstream left-wing or center-left or center-right party were not able to deliver. Thomas Pikettys bok har sålt till 1,5 miljoner exemplar. Och den ligger på nattduksbord och i arbetsrum hos regeringstjänstemän, politiker och journalister världen över. Och med den stora uppmärksamheten har han under det senaste året kommit att träffa en rad av världens politiska ledare. Här i Sverige bjöd Socialdemokraterna in honom för att få lite stjärnglans under valåret. To tell you the truth, I care more about meeting normal people and normal readers than to meet world leaders. So, you know, I am a polite person, so usually I accept to see politicians when they ask to meet me. If Hillary Clinton were to call you and ask you to become an economic advisor to win the White House in 2016, would you take the job? You know, I think in the end, very often, politicians do what they feel the dominant public opinion is asking them to do. So I think what's important is to try to contribute to transform the dominant public opinion and to contribute to the democratic political debate. Since 1980, the richest 1% increased their share of income in 24 out of 26 countries for which we have data. In the US, the share of income taken home by the top 1% more than doubled since the 80s, returning to where it was on the eve of the Great Depression. In the United Kingdom, in France and in Germany, the share of private capital in national income is now back to levels last seen almost a century ago. And using some of the Oxfam numbers, the 85 richest people in the world who could fit into a single London double-decker control as much wealth as 3.5 billion people, that is, the poorest half of the global population. Now, with facts like these, with numbers like that, it is hardly surprising that not only the traditional groups associated with these issues are concerned, but also business leaders, policymakers, central bankers. And I remember when the Iron Curtain came down, there was a certain amount of shouting about the triumph of capitalism over communism. I didn't think it was quite as simple as that. And I felt that unless the business world considered the social, community and environmental dimensions, we might end up coming full circle. It's now up to us to choose who we want to be over the next 15 years and for decades to come. Will we accept an economy where only a few of us do spectacularly well? Or will we commit ourselves to an economy that generates rising incomes and chances for everyone who makes the effort? När jag nu försöker få koll på vilket inflytande Thomas Pikettys idéer kan tänkas få över den politiska utvecklingen, så finns det vissa politiska institutioner som är extra intressanta. Den här byggnaden i Washington var för många en symbol för Milton Friedmans nyliberala revolution. IMF, Internationella valutafonden, betraktades av de här demonstranterna som marknadsfundamentalister i kostym som dök upp överallt där det var kris och krävde brutala ekonomiska reformer. In meetings this past week with the International Monetary Fund, Brazilian officials agreed to a series of austerity measures to bring the economy under control. That means freezing wages and cutting back government spending dramatically. Också svensk politik påverkades av valutafonden.
När vårt land drabbades av det tidiga 90-talets finanskris blev Sverige föremål för särskild granskning. Sverige måste spara dubbelt så mycket varje år som regeringen sagt. 20 miljarder istället för 10, skrev Valutafonden bland annat. Regeringens program räcker inte. Det anser den här mannen som har mycket stort inflytande över den svenska ekonomin. Det är nämligen han som för den internationella valutafondens räkning går igenom vad som behöver göras. Under åren av budgetsanering var regelbundna besök från fonden i Washington en stående ingrediens i regeringsarbetet. It's important to go ahead and continuing this effort of budgetary adjustment. Och uppmaningarna från IMF gällde en hel rad politikområden. Öka löneskillnaderna i Sverige. Den uppmaningen kommer från mäktiga internationella valutafonden som har granskat Sverige igen. Den offentliga sektorn är för stor och skatterna måste ner. Capital income taxes are high, wealth taxes are high. Det är alltså främst kapitalskatter och förmögenhetsskatter som ska ner. Andra förslag som är svårsmälta för en socialdemokratisk regering. Idag kan det vara svårt att känna igen IMF. Nu ger fonden ut rapporter som uppmanar till högre skatter för höginkomsttagare och högre skatter på förmögenheter. Och forskningschefen säger att IMFs gamla syn på skatter var extrem. Is the extreme caution, the extreme reticence, the almost blind conviction that if you redistribute, you know, all hell will break loose, is that really supported by the macro data that we now have available? And our answer to this question is really not. I think gradually the evidence has mounted that equality is protective of growth rather than inequality. I Paris, på OECD, industriländernas ekonomiska samarbetsorgan, verkar samma förändring ha inträffat. With less inequality, we wouldn't only have a fairer but also a richer society. I en färsk rapport har Mikael Förster och hans kollegor rent av gjort ett försök att sätta siffror på hur mycket de utvecklade länderna har tappat i tillväxt till följd av de senaste 25 årens ökande inkomstskillnader. Take the example of Sweden. It's just illustrative, but Sweden was rather successful and grew by some 35-36% accumulated up to 2010. Now, if there were not this big increase in Sweden in income inequality, which happened since the 80s, 90s, well, it would have been 42%. Om vi ska tro den här OECD-studien så skulle de samlade inkomsterna i Sverige varit 175 miljarder högre idag om inte de rika dragit ifrån och breda grupper släpat efter. To me, the point is less the exact decimal of if it is 8.5 or 6.2 percent potential GDP loss, but rather the sign. So, because in the past there was a major agreement, so to speak, between economists and also international organizations, that there's not much we can say about the relationship, inequality growth relationship. OECD och IMF ger plötsligt plats för forskning som vänder upp och ner på de senaste decenniernas heliga principer. IMF-forskaren Michael Kumhoff är övertygad om att inkomstskillnaderna var huvudorsaken till den amerikanska lånebubblan som sprack 2008. There was money pushing from the very rich, pushing into the financial system, looking for an outlet. There was not enough real physical investment going on, so there was financial investment, which was loans to the others, to the vast majority of the population. Mikael Kumhoff menar att löntagarna numera får så liten del av kakan att de inte kan betala för alla de varor och tjänster som skapas. Samtidigt samlas så mycket pengar hos de allra rikaste att de i sin tur inte kan hitta några vettiga investeringar.
If you invested in real factories, that's only going to be a good investment if there is demand for the products of that factory. And if you have taken income away from the vast majority of your customers in relative terms, then that factory might not do so well. Lösningen blev att kapitalägarna via bankerna lånade ut sina pengar till löntagarna som använde pengarna för att konsumera. Och så växte lånebubblan. The financial system is going to look for some outlet to be lent out. And the interest rates are going to adjust so that the bottom 95% take this money. Mikael Kumhoff är övertygad om att det inte går att förhindra nya finanskriser om vi inte får en jämnare inkomstfördelning. Än så länge har hans teorier mottagits med en viss skepsis i akademiska kretsar, men hans studie ska publiceras i ansedda American Journal of Economics. Och han hoppas kunna få fler ekonomer att tänka på det här sättet. If economists start to do that, then I think eventually it would also filter to policy making, and I think that would be valuable because I think it would add to financial stability if this was taken into account more. I den ekonomiska politiken har uppenbarligen de internationella policyorganisationerna förflyttat sig en bra bit på bara några år. Och data som Thomas Piketty sammanställt verkar ha satt igång ett helt nytt sätt att se på vårt ekonomiska system. The drift toward oligarchy that Thomas Piketty describes has become a mad dash, and it will overrun us and overwhelm us unless we stop it. Frågan är hur det här synsättet kommer påverka regeringar och parlament. Hur kommer till exempel våra skattesystem att utformas under kommande decennier? For far too long, lobbyists have rigged the tax code with loopholes that lead to inequality by allowing the top 1% to avoid paying taxes on their accumulated wealth. We can use that money to help more families pay for childcare and send their kids to college. It's not so complicated, you know, economic and social issues, you know, we are not trying to go to the Mars planet with a human colony. We are trying to solve simple problems. So in the case of wealth inequality, the best solution, you know, if very top wealth groups are really rising much faster than the size of the economy, and there is evidence for that, the solution to avoid extreme concentration of wealth at the top is simply to have a progressive tax on wealth. And when you talk about the 1%, that's the richest people in the world, that's being him, right? I'm not even among the 20 highest paid in Norwegian. A lot of pilots earn more than I pay. That's the paycheck, right? That's the paycheck, yeah. But if you start... Then you have the shares. Yeah, but the shares, okay. But then again, I pay 10 times as much tax as I earn, correct? Is it you pay 10 times as much tax as you earn? So you pay a 90% tax rate? No. I paid 1,000% tax rate. So how much is your wealth, your net wealth today? My net worth depends on the shares, on the value of the shares. Okay, with the market value of today. For this year, it's been negative, but I still pay 10 times your as much. Your net worth is negative? No, but the value has gone down. I understand it has gone down, but what is this value now? Then I have to multiply with the share. Roughly. To say it another way, I don't care about what I... You were talking about your tax, this is amazing, you know. No, Some people, you know, they are not ready for a quiet discussion about this, and they get very excited. What can I do? I sin bok föreslår Thomas Piketty förmögenhetsskatter och kraftigt höjda marginalskatter för att bromsa utvecklingen mot allt högre vd-löner, styrelsearvoden och aktieutdelningar. Han vill se vad han kallar konfiskatoriska nivåer i beskattningen av riktigt höga inkomster. When you, for instance, is talking about confiscatory tax levels, I mean, there are people that are
comparing that with communism, actually. Mm. Are you not afraid that your conclusions is taking this too far? So again, I am trying to look at the history of inequality and taxation, and if you take even the United States, between 1930 and 1980, on average, the top income tax rate, it was 82% over this period, which is even more than in Sweden or France or Germany. Now, what can we learn from this experience? First thing that we can learn is, well, apparently this did not destroy American capitalism or American democracy, which was still there at the end of the period. Second thing that we can learn, what about the growth rate and the productivity and the innovation? Well, that's interesting. The productivity growth rate in the US economy in the 1950s, 1960s, 1970s, they were actually higher than what they've been since the 1980s. Dagens debatt är som en spegelvänd bild av debatten i slutet av 70-talet. Thomas Piketty vill till stor del återinföra det skattesystem med höga skatter för höginkomsttagare som Milton Friedman sa att vi behövde komma bort ifrån. Friedman och sin sida ville tillbaka till det skattesystem som rådde före 30-talet. In 1929, the top rate was 25%. Det verkar hända, vart 40:e år ungefär, att en nationalekonom träder fram och vill vända upp och ner på den ekonomiska politiken. Vi får höra att det vi vant oss tro är den enda vägen, i själva verket är fel väg. Och att vi borde backa tillbaka och hämta inspiration från någon tidigare epok. Under mina 40 levnadsår så har vår ekonomi kastats mellan ytterligheter och vi har färdats hela vägen från en sorts kris till en annan. Från förlusttyngd industri till kraschade banker. Vi har gått från snabba prisökningar till fallande priser. Från stora offentliga investeringar till små och från sammanpressade löner till växande klyftor. Så vad kan vi lära oss av historien? Kanske att inte ta några invanda sanningar för givna. Och vad vi upplever som höger och vänster i politiken verkar mycket vara en fråga om timing. Vi vet ju inte hur länge det dröjer innan ägardemokratins samhälle är förverkligat. Men vi vet att det kommer. Vi är övertygade om att det kommer förr eller senare. Nu verkar pendeln ha svängt igen i den ekonomiska politiken. Och kanske rör den sig i sin nya riktning ända tills nästa stora kris visar att ekonomerna även denna gång hade fel.